Ett ovanligt fynd i Gökhem påträffades vid Vrånas och Bergsgårdens utmarker. Här hittade man benen efter en människa och en hund. De försiktiga dateringarna pekar på bronsålder. Men det var lättare att säga att hunden motsvarar rasen Norrlands hund eller spets. Människan i fråga var en kvinna i 20-årsåldern. Hon var ungefär 155 cm lång, men så mycket mer än så vet vi inte. Vad hände egentligen här ute? Har de drunknat ute i mossen, som på den tiden kanske var en liten sjö? Eller har de offrats? Att offra människor kunde förekomma, men hundar, det låter mera som en olycka.